Pig. Whip. Pig. Whip. Pokémon. Hej hej och välkomna till morgonmöte med Pig Whip. Lyssna på det här då. Ja. Pokémon, you gotta catch them all. Pokémon. Ja, du, jag lyssnade och vill helst ha det unheard. Men, okay. Vad ska vi bygga för Pokémon? En Pokéball. En Pokéball, ja. I wool eller clay? I clay. Ja. Ja. Och sen då, vad ska vi bygga för Pokémon då? En Pikachu! Okay. Nej, vi tar en Snorlax. Snorlax, hur fan ser den ut? Det är bara göra en stor blå boll. Okay. Typ. Då börjar jag med bollen boll. Så fixar du Snorlax. Ja. Sucka inte så jävligt. Jag måste googla dig. Fuska nu! Jag måste googla upp en bild som jag kan måla efter. Det blir en bild battle. Snorlax. Åh, fy fan. Det gillar du. Och hur ska jag kunna bygga den här rackaren? Vad fan, det var den sämsta idén ever. Ja. Vi gör en Onyx istället. En sån här stor fisk. Eller fisk. En stor sån här grå bubbling, vet du. Ja, med tratt i frammen. Va? Ja, men han har ju en liten mutter som snurrar i huvudet på honom. En Onyx? Är inte det med mutter i huvudet? Nej. Onyx är den stora... Alltså stenmasken med en tratt i ansiktet. Ja, han är en stenmask, ja. Men ja. Vadå tratt i ansiktet? Han har en mutter i ansiktet. Din mutter, min mutter. Du är så körd i huvudet. Hur gör man en boll nu då, Whippet? Din mutter. Nej, vi skiter i bollen. Just nu. Hur gör man en boll? Ska jag göra det med min diarra? Du vet väl hur man gör en boll, eller? Jag gör den i pixelart då. Jajamän. Det är som att han risar upp från... marken. Jag lite, ska jag göra lite dirt som har flängt upp här då? Kan du göra om du vill? Dirt. Mine dirt. Nej, Minecraft. Mine dirt. Jag vill... Jag litar på dig. Det är du som ska vara Pokémon-mästaren här. Jag är Pokémon Master 8000. Det är jag. Jag vet inte om det ska vara större desto längre upp man går. Det tror jag lite grann, va? Eller, jo, eller så är det bara toppen fan? På en. Ja, men han har, du menar att jag har tratt på huvudet, menar du? Ja, men han, det är ingen skruv. Han har ju jo, han har skruv. En Onyx har fan ingen skruv på huvudet. Nej, han har typ en så här som en shark tail typ. En stor så här stor jävla. Han har så stor tail på huvudet typ. Ska vi se. Jävla, jag ska få ny telefon så jag kan inte öppna den ordentligt. Det har du gjort, ja. Fan. Käften, Siri. Just, har du skaffat en iPod? Fan. Ja, en 7a. Jag gjorde ju sönder min 6a. Nej, sköja nu. Gjorde du det? Ja, det gjorde jag faktiskt. Jag har köpt en Edge 7 häromdagen. Men, okej. Okay, okay. En Samsung! Jag blir stressad. Okej. Okay. Back to this. Och det heter Wool, heter det. Och då vill vi ha sån. Och vi vill ha sån, tror jag. Jag tror att det är något i stil med det här. Och jag vill inte höra någonting annat knäll. Du, det här kan man säga. Men har inte någonting som snurrar i ögat? Nej! Du tänker nog på fel Pokémon. Ja. Det här är en Onyx. Han har en sån här grej på huvudet så här. Ja, du måste, alltså, ska vi se. Kan jag få låsa upp telefonen igen? Ja, men fucking googla bara. Det tabba ut ur spelet. Nej, jag och kan inte tabba ut för då stannar inspelningen, Whippet. Ja, det är du som spelar in. Ja, det är du. Gamla hål. Din mamma, min mamma. Du mår inte så bra. Jo då. Jag mår superduper. Superb. Superb. Oj, jag klarar. Hoppas jag loggar in på rätt konto. Det jag faktiskt har en sån. Ja, du loggar in på Pokémon Go-kontot. Ja, jag ska logga in på fel konto. Din mamma, min mamma. Trött jag blir. Ja. Jag blir trött. Ja, men sluta gnälla på mig då. Kol. Ja, men du är anledningen till att jag blir trött. Det är jag. Ja, det är du. Trevligt. Kol. Kol? Vadå kol? Ja, det är munen. Munen. Munen!
Munnen! Det här är garanterat folk att folk garanterar... Jag garanterar... Vad är det som kommer upp här nu? Halloween sale. Sluta upp med det här. Det vet inte du. Ska vi se. Pokémon. Garanterat att folk kommer veta vad det här är. Sortera på... Om man kan sina pockisar alltså. Tänk om du har fel nu. Vad skämmigt det blir för dig. Ja, men det är helt 100% säker på att det är så. Vad sa du? Okej. Okay, oh ja, Onyx. Ja, du hade rätt faktiskt. Det är på den lilla bilden så ser det ut som... Men det är... Ah, vet varför jag trott det är det? För att... Nej. Det står ju CP och sen hur mycket CP man har. Men det CP är precis på den tratten. Så jag har alltid trott att det är en jävla mutter. Nej! Jo! Det är ju bedrövlig. Åh, jäklar alltså. Ja, så kan det vara. Så kan det vara. Ja. Ja, den blir unik i alla fall. Jämfört med annan som gör... Det blir amazing. Dra på lite sådana här effekter också. Effekts... har vi någon bra effekt? Det är det på backen där han swooshar upp liksom. Swooshar upp. Angry Villager. Alltså jag vet inte hur alla effekter ser ut. Va? Jag vet inte hur alla de här effekterna ser ut. Vi får köra cloud. Det är liksom standard. Ja. Svar jas. Får jag så här core dirt istället också. För att tydligen så blir det gräsar. Det är det, ja. Ja, jag hade gjort. Så. Jag kan göra en fyrkantig pokéboll. Ja, fast det är skitsamma på 30 sekunder. Så jag... Jag failade ju med mitt uppdrag. Ja, du skulle göra en pokéboll där. Ja. Och så hamnar jag i diskussion med lite med dig och lite med mig själv gällande... Ja, 60 sekunder, Whippet. Tyst. Herregud, du bara stressar mig. 60 sekunder! 60 sekunder, Whippet. 9, 8, 7. Ja, det där var den vackraste pokébollen någonsin. Den där kunde vi lika gärna varit utan. Nej! Sluta nu. Alltså, de fattar väl att det är en pokéboll? Ja, det vet jag inte. Det är ju en fyrkantig pokéboll. Här är, här är de som har gjort en riktig Pokémon. Ja, fast men Charmander. Ja, vad rolig. Den får en okej ut mig. Ja. Den här får en massa. Nej, den här, ingen kommer fatta vilka det är. Jo, men alltså fattar de inte att det här är en Onyx? Alltså, nej, det kanske de inte gör. Man kanske bara skulle gjort en stor gul plupp istället. Så har folk trott att det var en Pikachu. Det här ser inte jag vad det är faktiskt. Den får en pupp. Varför det? Det är för jag ser inte vad den är. Vad det är. Du är två pokéballar ju. Ja, jo, men det duger inte. Aha. Min bok. Det står ju Pokémon, inte Pokéball. Det duger inte din Pokédex, så att säga. Nej, exakt. Ja, den där var intressant Pokéball. Superpop. Två pokéballar på den här rackaren. Det är någon som har gjort en liten sån här... Ja, grej. Här är Pikachu! Ja, du jävlar. I regnet den får den okej ut mig. Får den poop på mig. Såg ju jättesämst ut. Så är det en transparent pokéboll på hop. Varför har de inte... Jag undrar så här, varför har de inte använt sig utav... Åh, en Jigglypuff! Ja, den får en okej i alla fall. Och här är så här, vad heter den? Tagliatelle. Tangitella. Okay. Fast fel färg bara. Tagliatelle. Nej. Unicornen där. Nej, jag vet inte. Jo, kolla vilken fin Vulpix. Eller en Eevee, det var lite oklart. Man vill ju se vad det är. Jag såg att det var en Vulpix eller en Eevee. Okej, vi har inte byggt det sämsta bygget, men... Det har vi garanterat inte gjort. Där är det någon som har snott superpoop. Oj. Han har snott den där. Oj, nog för att jag ville googla hur en Snorlax ser ut i färgerna, men att googla pixel... Det är Electabuzz. Det är dåligt. Den får den okej. Den får den okej. Åh gud, vad snö och skit det var här då. Usch, jag får poop. En miljard bollar liksom. Det var fina bollar dock. Men... Platta bollar. Ja. Pikachu. Vad är det här nu då? Pikachu! Pikachu. Den får en OK mig. Ja, jag fick okej. Ja, här var det ju de där. Eevee. Gissa jag. Nej, det var det inte alls. Okej, men den där får poop. De är inte klara. Den här vann. Nej, fy fan! Gick om femma. Viderkaka. Ja. Men kavajögon och allt. Det är ditt fel. Jag skyller på dig. Okej. Okay. Ja. Vi återkommer alldeles strax. Ja, vi kan väl göra en liten muffins. Så varför finns det ugnar? Jaha. Vad snackar de om nu? Nu ska choklad. Vi ha choklad igen. Som vi kan vi inte göra en chokladmuffins? Gör en chokladmuffins du. Herregud vad du är negg. Ja, idag är jag negg. Ska vi använda clay då? Eller ska vi använda wool?
Finns det någon annan? Belgisk choklad. Du är en belgisk choklad. Okay. Vad är min chokladfärg där? Och varför finns det ugnar? Vad snackar du om? Har du inte hört den? Men jag vill ha en kaka. Den där med Björn Rosenström. Nej, jag lyssnar inte på skit. Okej, jag är mycket väl medveten om att du faktiskt lyssnar på skit. Nej, det är du inte. Jag lyssnar på kvalitet. Nej, det gör du inte. Du vet inte vad kvalitet är, min son. Jo, jag om någon. Jag är kvalitetssäkrare. Jag är en chokladbit. Ja, det här är inte en kvalitetsbit. Det är en sån här belgisk skit, vet du, som har 50-50. Pralin, menar du? Och du står och tittar. Ska du se en som tittar i jävla matchen? Ja, okej, vänta då. Kolla här. Nej, fan, jag kan inte det här. Ja, så. Du ser jävla trattskar. Nu gjorde jag finken där från förra rundan. Ja, jäklar. Ska vi göra en chokladkaka? Vi har gjort det här förut. Vi kan göra en till. Så, nu drar jag ut här. Så. Ja, så, nu har vi gjort en bit där. Och så gör vi en vanlig klassisk chokladkaka. Ja, vi använder oss av wool då, tror jag, för att den såg mer chokladig ut. Ja, och så gör pappret där då, som vanligt. Hej, Clay, ja. Det här har vi gjort några hundra gånger nu, gott folk. Nej, det tror jag inte. Men vi har gjort det tre gånger i alla fall. Jajamän. Då skriver du någonting där, ja, i vanlig varning. Vanlig varning. Vanlig ordning. Så där. Och sen brukar jag göra så att han eller hon har tagit en tugga också. Ja. Så får tuggan vara här någonstans. Nam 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 nam. Mm. Jag ska skriva fig whip. Nam nam nam. Fig som får plats. Nam. Så. Så. Nam nam nam. Nam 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 nam. Så brukar vi väl göra något i stil med sånt här också. Att vi tar chokladrutorna så här. Den heter Achi. Achi heter den. Åh, jäklar. Du brukar väl lägga ut lite pulver också som... Ja, lite crumbles menar du? Ja, exakt. Pulver. Vad snackar du om? Chokladpulver. Ja, det är pulver nu. Så... Vad har du gjort här? Jag vet, det är oklart. Så. Oj. Höja bokstäverna lite, tror jag. Ah, chi! Brukar inte du dra lite papper också? Ja, just det. Som ska ligga lite sådär, ja. Mm. Folk bara, vad är Archie för något? Ingen aning. Det är blekast vårt stadigt. Egna chokladmärke. Oh ja, att det är gott folk. Jäklar. Köp lite Archie. Då som vi hade här. Vad heter det? Förkylningsmedicin. Medicin. Så här, lite crumbles. Lite crumbles. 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 Så. Den där praliner, ska vi ta bort den? Jag tar bort den. Remove the praline. Nu har vi 3 minuter kvar. Det här ser lite ut som ett svärd, är det inte det? Så, och så ska vi fylla igen här, bara ska vi byta, vad ska vi ha för mark då? Oklart, brukar det inte vara uppflikt sådär, jag vet inte. Det kan det vara. Brukar vi använda oss utav? Det känns lite snålt att bara göra den där. Ja, så den är ju magisk. Ja, det är den ju i och för sig. Men vad finns det något mer chokladigt? En paladinask. En paladinask. Vovs egna choklad. Paladin. Mm. Nej, vad fan heter den? Aladin eller? Ja. Aladinask. Ja, men heter inte den andra på någonting på P? Nej, det är ett paradis, ja. Ja, paradis. Ja. Paradis och Aladin blir paladin. Oh, roligt! Tumma upp för starkare kaffe. Oh, vad gott. Ja, ja du Whippet, här sitter vi nu och funderar över livet. Ja, fan, vi kan väl ta en paus i en minut eller två. Ja. Det gör vi faktiskt. Gabbelt barn. Så, nästa. Nu är vi igång igen. Ja. En chokladask och en chokladbar, den får helt okej. Och varm choklad, och det skulle vi kunna gjort igen. Den här får helt okej. Ah, chokladkaka.
Chokladkaka. Nej, vad är det här för någonting? Chokladpaj, chokladbit, chokladbit. Ja, det får väl okej. Det är chokladbit. Står det vad det är för någonting? Ja, det vet jag inte. Här har vi någon som äter Diamond Bar Chocolate och en chokladhund där också. Mm-hmm. Ja, det får väl okej. Ja, det är nog inte en chokladhund i och för sig, men... Vad är det då? Det var en hund. Okej, det här var inte så bra. Jävla ungar! Varför gör de så här? Jag vet inte. Ha? Fan vad omoget. Här var kavajögon, poop. Massa glada chocolate bars. Det är diglets. Ja, lite grann. Läskiga. Här är en chokladbar och chokladbar och loll. Och vit choklad. Ja, den får väl okej. Det får den, ja. Ja, jag skulle vilja rösta ner den på grund av loll, men... Loll, var stod det någonstans? Det stod i trä. Jaha. Varför finns det kakor? Den här får en poop. Ja. Nej, den får den okej. Okay. Jag ser vad det är för någonting. Den här får ja, okej. Okay. Jo, det ser man. Men... Det är ingen känsla, va? Nej. Här är massa vatten och skit. Den får den automatiskt poop av mig. Varför lade ni in det? Jag vet faktiskt inte. Den får en poop. Oj. Är det någon... vad är det här? Kolla på ansiktet. Den här får den okej av mig. Den får fan okej för att det ansiktet var helt underbart. Jävla vidrigt. Oj, jäklar alltså. Ja, där var den också. Ja, den får väl okej då. Den får den okej. Den såg ut som våran typ. Choco. Ja, Choco. Ja, jag vet inte. Det var lite plotter. Ja, men den får en okej för det här chokladbaren här. Ja, men det är så mycket plotter. Gillar inte. Ja, nej, och så kommer vi tvåa. Ja, vi kom faktiskt på tvåa. På riktigt då, Borsche. Ja, men den här... Jag fattar inte varför den här... Ja, jo, jag förstår varför den här kom etta faktiskt. Men... Vi gör så att vi tackar för idag i oss. Vi, ja, det gör vi faktiskt. Ja, jag ska bara öppna låda först. Det är Halloween-lådor där på Hypixel nu, vet du. Det är det, ja. Ja. Har jag visat min... Jajamän. ...mina clownmask? Det gjorde du sist gång faktiskt. Okej, det har ingen minne av. Den var vidrig. Ja, vidrigkaka. Rare Vampire Suit. Inte sist gång, men innan det. Ja, för ett par gånger sedan. Jajamän. Kära tittare, vad tyckte ni om detta? Lämna gärna en kommentar. Ja, och tryck gärna tummen upp. Och prenumerera om ni inte redan gör det. Vad var det för stön? Det var ett gult att jag måste ha kaffe i kroppen. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Jag är sakta, gå och lägg kommentera dig. Kommentera gärna och prenumerera. Så ses vi imorgon i ett helt nytt avsnitt här på kanalen. Ha det bra! Hej, hej! Big whip! Yankee Town, hallå! Hur så gör man? Skänky Town, jag såg hur skänky jag såg ut. Ja. Som en liten skänkrotta. Jag har inte kuttat dig där. Jag vet inte. Nu vet inte jag. Nu är det så här snurrigt. Och man är liksom...